Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag insåg ju att det var ju två olika choklader i de här KitKat-påsen som jag har här helt enkelt. Det var ju det här vanliga. Och sen så var det med några sådana här med typ sådana här korn eller grejer som man har på. Och sen det är ju vanlig. Sen är det en fyllning där med sådana i. Så jag tänker mig att där blir ju en del 2 på detta. Ja, det är en del 2. En del jag lägger till detta är att testa KitKat igen helt enkelt. Så ser vi. Jag tänker att det är någonting att hitta. Ja, likadan ut. Sen ut som. Den sist. Tittar vi. Mm, det här var lite mer nötter i den här. Mm. Har lite mer sån här i. Den är nästan goda. För den här. Detta smakar ljus choklad. Det var inte den andra. Ska det vara ljus och mörk så tänker jag mig. Mm. Visst är den här lite mer ljusare den där. Nu känner jag att det är så. Smakar lite mer hela faktiskt i orden. Jag måste tänka att detta är... Nu har jag testat först videon. Mörk. Och just nu har vi ljus här. Mm. Det är mycket mer godare. Faktiskt. Jag glömde ge betyg på man. Men den första testen med mörk choklad. Man kan få en... Ja, en... 4 av 10. Jag är inte jätteglad för mer choklad, men det funkar KitKat gör det. Den här ljusen, den smakar med KitKat hållet, så den kan jag få en 8 av 10 helt enkelt, tycker jag. Ja, men jag hoppas att ni gillar en video att testa KitKat. Så syns ni i nästa video. Merry Christmas.